Digitaliseringen förändrar allt. Piratrörelsen är född ur en vilja att använda den tekniska utvecklingen för att förbättra samhället grundat i frihetliga, medmänskliga värden. Vi är en rörelse som förstår att digitaliseringen förändrar politikens villkor och möjligheter. Tusentals generationer människor har levt på jorden. Bara ett fåtal har levt omgärdade av digital teknik. Digitaliseringen förändrar allt. Allt fler saker förvandlas till datorer. Bilar är datorer med hjul. Flygplan är datorer med vingar. Radion är en dator med högtalare. Och bankomaten är en dator med pengar i. Allt mer av våra liv styrs av artificiell intelligens. AI påverkar vilken väg vi tar till jobbet, vilken film vi ska titta på med våra barn på kvällen, vilken information från politiska partier vi tar del av och vem vi borde dejta. Den digitala tekniken påverkar på djupet hur vi använder tjänster och söker information, hur vi umgås, hur vi formar våra identiteter och gemenskaper. Den ger nya möjligheter att delta i sociala och politiska processer på ett sätt som öppnar dörrar för effektivare, mer inkluderande och öppna organisationer. Det digitala och offentliga rummet är dit vi tar oss för att höra utmaningarna till mediebilden och politikernas uttalanden. Det är där vi handlar. Det är där vi umgås med våra medmänniskor. Mycket av det vi tidigare har tagit för givet, hur arbete organiseras, individens rättigheter, tilltron till institutioner och vad det innebär att vara mänsklig Ifrågasätts världen runt som följd av hur vi anpassat oss till den digitala revolutionen? Digitaliseringen förändrar allt. Den tekniska utvecklingen påverkar vad det betyder att vara människa. Våra sinnen förstärks av digital teknik. Vi kan agera över betydande geografiska avstånd genom att klicka på en knapp. Våra sociala jag sträcks ut över hela jordklotet. Tekniska verktyg ger nya möjligheter till att umgås, arbeta, träna, sova Äta och dejta. Vi är inte längre bara människor av kött och blod, utan vi består också delvis av tekniska förstärkningar. Internet håller på att växa samman med den fysiska världen genom sensorer, kameror, bärbar teknik, smarta klockor, smarta hem, smarta glasögon med mera. I framtiden kommer vi ytterst sällan särskilja internet från den fysiska världen. När du går in i ett rum kommer du inte bara interagera med fysiska objekt, utan med hundratals olika uppkopplade system. Du kommer ge dem information, få information från dem och genom er interaktion kommer rummet att formas efter dig. Denna framtid utmanar både institutioner och politiker. Det avkrävs svar från hur vi kan hantera digitaliseringens effekter på samhället. Svar som det oftast saknar. Människan anpassar sig ofta snabbt till sin nya verklighet. Men politiker och lagstiftning är långsammare. Hur ska vi skydda mänskliga rättigheter i ett informationssamhälle? Hur ska vi bevara människornas autonomi när övervakningen har blivit en del av vår vardag? Hur ska vi upprätthålla konkurrens på de digitaliserande marknaderna? Hur uppmuntrar vi innovationer inom digital teknik och AI för mänsklighetens bästa, snarare än för snäva särintressen? Hur reglerar vi processerna för automatiskt beslutsfattande rörande till exempel socialbidrag? Detta är frågor som föråldrade institutioner och politiker är illa lämpade att hantera. Däremot är det frågor som Piratpartiet skapades för att besvara. Med digitaliseringen finns en enorm potential för människor att öka sin frihet och värdighet och delta i samhället. Detta är möjligheter som dagens politiker väljer att försumma. Och för den som tar en titt på hur digitaliseringen ser ut idag är detta tydligt. En liten grupp företag med de facto monopol över delar av internet tjänar sina pengar på att övervaka oss och sälja möjligheten att påverka oss. Därför är de stora sociala plattformarna drivande i polariseringen av samhället. Dess informationskampanjer och propaganda stör ut möjligheten till genuina samtal. Hemliga algoritmer skapar segregation och agerar dummare utan rättssäkerhet. Kultur och kunskap låses in samtidigt som vanliga människors möjlighet att delta i det digitala samhällslivet begränsas allt mer. Det digitala utanförskapet riskerar att bli en avgörande klyfta mellan olika grupper i samhället. Äldre, lågutbildade, fattiga och många andra grupper riskerar att lämnas utanför samhället när det digitaliseras. Den som saknar kunskap om, inte har råd med att kunna använda den teknik som krävs för att ta del av modern samhällsservice stängs ute från samhället. Den som saknar teknisk kunskap halkar efter de som själva vet hur man till exempel skyddar sig från identitetskapning eller söker information på nätet.